Men jag måste titta på den andra också. Vem är som är vem av? Det är kolen som har svartnat. Kolen är sist. Alltså kolen orkar nog inte fightas längre, men det är han som är ledaren. Det är nog ingen som kommer fightas. Cosmo är ju så jävla låg i rang så att... Jag måste bara känna att det var häftar under de där täckena. Det är väl så där de gör. Ja. Nej, du som är varandra. Det. De är flyktdjur, så måste kolla att Cosmo kan springa. Ja, det var ju värre med Ivar, måste jag säga. Jävlar vad de bråkade. Men Ivar var ju sån där som bråkade också. Mm. Det är ju inte Cosmo. Cosmo är livrädd. Ska vi lämna mig här? Hehehe.